Dagen till ära så tog jag ett tidstypiskt dragspel. Ett International från Detroit, byggt 1934. Och det här hade vi en gång i tiden, Fredrik, när vi var i Amerika och spelade. Och då kom det fram en gammal man i New York. Och så säger han: "Hey, I haven't seen that type of accordion since Arvid Franzén. Do you remember him?" "Ja, remember. Jag var inte riktigt född, men jag har hört talas om det." Arvid spelade ju på sån här kromofint och spelade, så han... Men det var alltså gubbar, det här var ju på 90-talet. De kom ju fortfarande ihåg Arvid Franzén. Han hade gjort stort avtryck. Vi ska ta en låt som Arvid Franzén och just Walter Eriksson spelade en gång i tiden. Den heter En böljesång i solnedgång. Och vi tänkte spela den i tonarten fiss. Och det där har att göra med att en gammal farbror som lärde mig att skruva med dragspel en gång i tiden, han spelar alltid den här i fiss. Och då så frågar folk: varför ska du spela i fiss? "Då får den vara i fred", sa han. Tackar.